I dagens video har jag tänkt att vi kan gå ut och gräva och jag kan visa var. Där. Så. Nu ska vi gå ut och reda så kommer mina skor. Nu går vi ut här då. Så stänger vi här. Ja, skitsamma då. Vi går vidare. Alltså, skit, oj! Fint. Då får vi göra så här. Sparka bort dem. Och ta väck den här stora tungan. Vi tar bort det här skitet också. Ska jag se mig gate. Ska vi ta bort det här? Vänta, vad fan, jag känner något. Jag känner något. Jävlar, vad är det här? Nej, vad fan. Nej, vad fan. Någonting i. Tänk där. Nu går vi och kollar det. Pappa, jag hittade någonting. Jag hittade en skatt. Tänk. Jag hittade något sovande över här. Oj. Så. Nu går vi upp på mitt rum och ta av det här så vi kan kolla om det är en bil. Det ser ut som det är bil och släp. Men nu kollar jag om det är av min fot. Oj, stök. Får ju det vara ibland. Gate. Så. Men jag kommer snart igen. Vänta. Då öppnar vi. Kolla här, vänta. Sätta belys på. Vad tar fan, jag har stor mycket alltså. Så, kolla här. Nu har vi det här paketet. Det är det jag hör nu. Ja, då öppnar vi här. Fan, så. Kolla här. Då öppnar vi. Ingenting i. Nu vet vad vi ska testa det här. Ja, där. Så. Det här. Nu har vi det här. Va? Det är en bil. Och så nu blev det slut. Vänta.
tunga. Det är galet. Det är för fan en bil. Okej, nu tar jag ut den här. Och släpp. Vänta, kan man öppna det här på något sätt? Jo. Det kunde man. Nej, man kunde inte öppna det. Man vill ha. Man öppnar dem. Ja, man kunde öppna dörren. Kolla, kolla hur det ser in. Det är. Då öppnar vi båda. Nu sätter vi på det här släpet. Så, men nu ska vi testa det. Nej. Man testar det. Kör vi för som en foto då. Jag sätter det som pröjden här. Får jag sätta det någonstans. Okej, jag sätter det här uppe. Kolla här. Men det här var allt för den här videon, så vi ses nästa omgång. Peace out.